Det var jobbigt och vi är ju konstant trötta. Vi känner ju det, men ändå har vi ju skönt att vara här där vi är på landet och så, eller hur? Ja, det är väl en form av utmattningsdepression kan man säga. Ja. I den nya dokumentären Knutby i blind tro som släpps på HBO lyfts återigen ett av Sveriges mest uppmärksammade brottsfall. Händelserna kring mordet inom Philadelphia-församlingen i Knutby 2004. I dokumentären medverkar bland andra Helene Fossmos föräldrar Inger och Ingvar Johansson som inom loppet av 40 dagar förlorade sina två döttrar. Vad har ni för bild av Helge Fossmo idag? Vad tänker ni när ni hör hans namn? Vad tänker vi? Nej, men vi har väl mer eller mindre släppt honom. Det har vi ju. Ja, det har vi. Det är, ja. Det, livet måste gå vidare och det är ju inte något positivt vi har, ingen... har upplevt av Helge Henderson. Nej, vi har ju ingen relation till honom nu heller. Det har vi ju inte. Nej. Vad tänkte ni när Helene valde att flytta till Knutby? Vad var det för känsla hos er då? Det kändes ju inte helt bra. Det gjorde det inte. Men vi hade ju inget att sätta emot. Så kan man väl säga. Eller? Nej, det var ju... Vi fick ju fina sidor. Det var ju deras val. Tyvärr. 40 dagar efter Helens bortgång, då förlorar ni er andra dotter. Vad var det som hände då? Och hur känner ni idag inför det som hände? Stor sorg och saknad känner vi ju förstås. Och sen så onödigt att hon också skulle behöva förlora sitt liv. Men hon sörjde ju sin syster så otroligt. Så att hennes hjärta sa ifrån. Brustet hjärta. Ja, det är ju sant. Vad minns ni av den där dagen när ni fick beskedet? Ja, det var ju på natten då, på morgonsidan. Halv fyra på morgonen fick vi beskedet. Kom de och knacka på här och så fick vi ta oss till Eskilstuna då. Och där fick vi ju säga farväl så småningom sen. Det var ju bara en mardröm, allting. Fruktansvärd dag. Några månader efter Helens bortgång, då kom Helge hit till gården och han hade med sig ett obduktionsprotokoll. Idag vet vi att det var förfalskat. Av det framgick inte att Helene hade gift i kroppen. Hur känner ni idag inför det här falska obduktionsprotokollet som Helge kom hit med? Det känns ju inte bra. Det gör det ju inte, för hade polisen vetat vad toxiskt betydde så hade ju läget varit ett helt annat. Plus att Helges manipulation av protokollet, som inte vi fattade då i den sorg och bedrövelse vi var i. Och vi orkar inte titta och läsa heller. Nej, enligt polisen så skulle ju det förfalskade protokollet ha vägt mer i rättegången, men tyvärr så gjorde det inte det.